Idag är det exakt 20 år sedan jag höll min första konferens. Jag hade bara jobbat 8 månader och jag var inte riktigt redo för det här. Men vi hade ont om kursledare. Så min vd visste att jag hade spelat mycket teater och han sa till mig: Annika, du får hålla den här kursen i en presentationsteknik för chefer. Jaha, jag tränade, jag förberedde mig och jag var jättenervös. Men en sak var jag inte förberedd på. Och det var att deltagarna som kommer på en sån här kurs, de är nervösa. Och chefer som är nervösa, de kan bli aggressiva. Det här var ett mönster som var rätt tydligt med åren när jag höll den här kursen. Att folk var på dåligt humör när de kom på morgonen. Det var fel på vägbeskrivningen och svårt att hitta dit och så vidare. Men sen la sig det här ju längre tiden gick. Men nu var det första gången jag har samlat min grupp framför mig. Och jag säger till dem att det är helt okej att ställa frågor. Nu vet jag att man säger så för att det är god pedagogik och man får en bra dialog. Men då sa jag det bara för att det stod i min instruktion. Jag tror att det har gått ungefär 45 minuter in i konferensen. Så är det en man som reser sig upp i stolen och ställer en fråga till mig. Och idag hade jag inte reagerat över den. Men då uppfattade jag den som oerhört provocerande och ifrågasättande. Så vet du vad jag gör? Jag svimmar. Jag bara ramlar baklänges. Och jag vaknar upp, för det går ju ganska fort, va? Jag vaknar upp av att jag har ett vattenglas så här rakt ovanför ansiktet. Och sen 10 män som bara står så här och tittar på mig. Men då lärde jag mig någonting som jag har haft nytta av. Det är att man kan alltid lita på kroppen. För när jag kravlar mig upp igen och försöker vinna tillbaka någon form av auktoritet, så säger jag till de här herrarna att jag har diabetes. Vilket jag självklart inte har. Men de köpte det. Vi tog 5 minuters paus. Jag kommer ihåg att jag gick ut genom dörrarna. Jag var på Sassarlandia. Gick ut på parkeringen, ställde mig andades en stund. Och sen gick jag in igen och så fortsatte vi. Och det gick bra. Det enda som var jobbigt de här 2 dagarna var att de var på mig hela tiden att jag skulle äta. Ja, ja. Men varför säger jag det här då? Jo, för att det var 20 år sedan. Det finns nog ingen fråga idag som kan få mig ur balans. Fast i och för sig, du får gärna testa.